Hassan, du startar på min första signal. Johan, du startar på min andra signal. Utmanare är redo! 3, 2, 1! Hassan har 6 sekunder att gå på i sin favoritgren, hinderbanan. Ja, det talar ju väldigt, väldigt mycket för Hassan här. Duktig, liten kropp, aggressiv, lätt. Men Johan som sagt var tävlar i hinderbana. Det kan bli rejält spännande. Han håller sig lugn där bakom Johan. Ja, han får köra här i sitt tempo och hoppas att Hassan går in i väggen. Johan vevar på här i början. Ja, vi ska göra det. Titta på Johan där också som kommer upp i det korta nätet. Ja, han kör här i sitt tempo som sagt var. Så får han väl öka lite grann på slutet. Men Hassan satte en riktigt bra fart här i början. Tittar bakom lite grann. Kommer till långa nätet, tar ett rejält skutt, Niklas. Ja, han skuttar upp en meter i stort sett här och klättrar smart. Han håller i centralt och klättrar i öglarna på sidan om. Då går det fort. Har ryckt ifrån lite grann och närmar sig toppen här nu. Kan kasta sig ut i vatten. Oj! Ja, här spelas det över precis som vi trodde. Även om det var ett ganska långt hopp. Koncentrera på det sportliga nu, Hassan. Simma Hassan här. Det leder rejält, men ingen spex. Johan jobbar på. Ja, i sitt eget tempo som du sa. Frågan är om han har sparat krafterna här. Ja, nu måste han ösa på ordentligt här. Det måste växla upp både en och två nivåer, Johan. Annars är det toktorsk. Hassan, upp för första balanshindret här nu i stor ledning. Ja, han gör det lugnt och sansat också. Han ser inte ens trött ut faktiskt, Hassan, här, utan har total kontroll på det han gör. Ja, kan hoppa upp i pyramiden här i stor ledning och går mot en ganska säker seger. Väldigt, väldigt vältränad Hassan. Johan ändå gör ett hyggligt lopp där bakom, men har ju tappat rejält mot de här 6 sekunderna. Han startar ju underläge med sig. Nu är sekunderna uppe säkert en 10-15. Linbanan nu då för Hassan som tar det ganska så lugnt. Kan landa här, ta igen sig lite grann. Ja. Titta upp mot målgången och så är det rullbandet nu, Niklas. Full fokus! Ja, och han bjuder på ett leende. Känner sig trygg här och han är hustad. Som helst. Det var ingen match överhuvudtaget. Nej, han går in i mål med krafter kvar i gladiatorn här. Imponerande, grattis! Både Johan och Hassan har kommit till mållinjen. Johan dock som nummer två. Hassan är segrare och semifinalist i gladiatorerna. Ja, tack, tack! Du går i brorsans fotspår. Ja, jag har lovat han. En sak, men det får ni reda på i finalen. I finalen, inte i semifinalen. Finalen sa jag ju. I finalen sa du. Vi får väl se. Grattis, vi tar ändå i taget. Jag får tacka så mycket till Johan. Han var riktigt grym faktiskt. Ja, det var en grymt jobbat Johan. Stort grattis. En stor applåd för båda killarna tycker jag.